Ja, vi ska titta på en funktion här och försöka ta reda på vilket maximalt och minimalt värde som den här funktionen har som värde i ett intervall. Och intervallet är mellan att x är -3 till att x är 2. Det vill säga vi ser att x ska vara större än eller lika med -3, det är här på x-axeln. Och dess x ska vara mindre än eller lika med 2. Så det är det här området här. Dels ska vi ta reda på vilken max och minvärde den har, funktionen. Och så ska vi försöka också kanske skissa upp hur funktionen skulle se ut om vi inte hade sett funktionen. Det vill säga, vi försöker skapa oss en värdetabell och med lutningar och värden för funktionen. För sen kan vi då skissa upp den. Vi börjar med här och försöker ta reda på vart extrempunkter finns för den här funktionen. Det vill säga vi får derivera den här funktionen. Där derivaten är 0. Här, ungefär när x är 1 och ungefär när x är -1 i det här fallet, så är derivatan 0. Och då får vi fram två extrempunkter. Det vill säga vi börjar med att derivera funktionen. F'x. Trean går ner framför. Får vi tänka tillbaka på deriveringsreglerna. Då blir det 9x i kvadrat minus. Och här är då en linje med lutningen minus 9. Så då blir derivatan minus 9 för det. Vi tar reda på när derivatan är 0 först. Det vill säga vi sätter 0 för hela derivatan ska vara 0. Det är alltså 9x i kvadrat minus 9. Om vi löser den här ekvationen så får vi reda på vilka x-värden som vi har extrempunkter på. Så vi löser den. 0 är lika med, och så faktoriserar vi det här, för vi har 9 i båda termerna. Det vill säga 9 bryter vi ut. Vi har x kvadrat kvar, minus 1. Det vill säga när den här parentesen blir 0 så måste allting bli 0, eftersom 9 gånger 0 är 0. Så vi löser den ekvationen. Det betyder ju då att vi kan skriva x i kvadrat minus 1 är lika med 0. Och vi löser ekvationen x kvadrat lika med 1. Det vill säga x är lika med plus minus 1. För roten ur 1 är 1. Det vill säga när x är 1, då har vi en extrempunkt. Då är derivatan 0. När x är minus 1, det är här, det är också derivatan 0. Det betyder att vi känner nu att det är exakt när x är 1 och minus 1 som derivatan är 0. Då kan vi skriva in det i vår värdetabell. Det vill säga när x är minus 1 och när x är 1. Här vet vi att derivatan är 0 och 0. Då kan vi också ta reda på hur lutar den här funktionen här. Och eftersom vi nu vill också ta reda på funktionens värden i det här intervallet så kan vi titta på den här funktionen först och så ser vi att det kan ju faktiskt vara så att värdet i någon ände utav intervallet är mindre än någon eventuell minpunkt. Och då måste vi alltså beräkna värdet för där vi har i båda intervallets ändpunkter. Det kan också vara så att någon utav våra intervalls ändpunkter kan vara större än någon eventuell maxpunkt i intervallet. Så det betyder att vi måste räkna ut även om vi tänker så måste vi också räkna ut intervallets funktionens värde i de olika båda intervall i intervallets ändpunkter för att kontrollera vilket värde som är störst respektive minst. Så därför väljer jag här och sätter in nu minus 3 på mitt som jag vill undersöka. För då är vi längst bort på intervallets ände till vänster. Jag sätter också in 2 på min värdetabell. För då är jag längst bort till höger på mitt intervall. Vi kan väl ta ett värde som är 0 mitt emellan också.
Vi beräknar nu om det är en positiv, negativ eller hur den här ser ut. Hur lutningen är i den här, i de här olika delarna utav intervallet. Vi börjar med från vänster, när x är minus 3. Hur lutar kurvan då? Vi använder oss av vår deriverade funktion och beräknar värdet för den när x är minus 3. Det vill säga f prim när x är minus 3 är lika med, ja, 9 gånger minus 3 i kvadrat minus 9. Och vi har använt oss av den deriverade funktionens och stoppat in ett x-värde. Vad blir det här för värde? Jo, det blir 3 gånger 3 är 9. 9 gånger 9 är 81. Det blir positivt eftersom det är minus gånger minus. Så det här blir 81 och 81 minus 9 är väl då 72. Yes, det är 72. Det vill säga, vi vet att derivatans värde här är positivt. Eftersom det är talet 72, så derivatan går uppåt här, eller funktionen går uppåt, eftersom derivatan är positiv. Vi kan väl titta när x är 0. Vi beräknar derivatan där. Derivatans värde när x är 0. Ja, det är då 9, vi skriver väl 9 gånger 0 i kvadrat minus 9. Det här blir då 0 minus 9 är minus 9. Så vi ser då att vi har ett negativt värde neråt. Då vet vi att vi har en maxpunkt här när vi tittar på derivatan. Vi tar också när x är 2, alltså intervallets ändpunkt, så åt andra hållet. F prim vid 2. Det är då, ja, 9 gånger 2 i kvadrat minus 9. Det är 4, 2 i kvadrat 4, 4 gånger 9 är 36. Och 36 minus 9 är 27. 27 som ett positivt tal. Det vill säga, vi ser att derivatan är positiv när x är 2. Så vi vet att vi har en maxpunkt här, eftersom derivatan går uppåt och sen går den neråt. Sen har vi en minpunkt här, så eftersom derivatan går neråt och sen uppåt. Tittar vi på vår funktion kan vi se att den går uppåt här och den går neråt och så uppåt igen. Då är frågan, vilka är då de största värdena som den här funktionen kan ha? Ja, vi får helt enkelt räkna ut dels intervallets ändpunkter och eventuella max och minpunkter i intervallet. Så vi gör det ifrån för vart och ett av värdena, minus 3, minus 1, 0. Ja, 0 behöver vi inte ha, 1 och 2. Vi beräknar alltså funktionens värde. Vi börjar så här. F av minus 3. Beräkna värdet för funktionen när x är minus 3. Vi tittar här uppe, vad är funktionen? Jo, funktionen är 3x över 3 minus 9x. 3 gånger minus 3 upphöjt till 3 minus 9 gånger minus 3. Och vad blir detta då? Jo, det blir, här får vi 3 gånger 3 är 9 gånger 3 är 27. Och det blir minus 27 gånger 3. Det blir alltså minus 27 gånger 3 är minus 81. Minus 81. Och sen så blir det minus gånger minus är plus. Så blir plus 27 då. Plus 27 som är minus 54. Minus 54. Då vet vi att funktionens värde när x är minus 3 är minus 54. Vi kan skriva in det här. Minus 54. Vi går väl då och tar när x är 0. För att vi tittar vilket värde det har. F av 0. Ja, vi gör samma sak. 3 gånger 0 upphöjt till 3. Nej, vi ska ha minus 1 ska vi ha.
Ursäkta mig. Vi måste göra om. Det ska ju vara 3 gånger minus 1, för där har vi en maxpunkt har vi kommit fram till. Minus 1 uppe till 3, minus 9 gånger minus 1. Där funktionens värde när x är minus 1. Det här blir då minus 1 gånger 3, det är minus 3, plus 9, eftersom minus minus plus. Minus 3 plus 9 är plus 6. 6. Så här har vi funktionens värde när x är minus 1 är plus 6. Vi får fortsätta med alla extrempunkter. Vi tar väl när x är 1. Och då ska det naturligtvis stå rätt här först. Vi ska sudda ut här. Här ska det inte stå 0 utan det ska stå minus 1. För det var där vi räknade ut y-värdet. Nu ska vi räkna ut y-värdet när x är 1 också. Det vill säga f av 1 är då 3 gånger 1 upphöjt till 3 minus 9 gånger 1. Och då får vi 1 gånger 3 är 3. 3 minus 9 är minus 6. Så då får vi minus 6. Det vill säga när x är 1 så är funktionens värde minus 6. Och det sista vi måste beräkna för att ta reda på maximalt värde för funktionen eller minimalt värde för funktionen i intervallet är funktionens värde när x är 2. För det är andra änden utav intervallet. Vi gör det. Det blir då 3 gånger 2 upphöjt till 3 minus 9 gånger 2. Oj, jag undrar varför jag skriver parentes där. Det gör ingenting. 2 gånger 2 är 4 gånger 2 är 8. 8 gånger 3 är 24. Och då blir det 24 minus 18 och det är plus 6. Så i andra änden av intervallet så bör då funktionens värde vara plus 6. Så om vi då vill titta på vilka extremvärden vår funktion har, så är det då alltså, eller vilka som är max och min helt enkelt. Då får vi jämföra alla de här värdena som vi har tagit fram. Vid minvärde ser vi att vi har när x är 3, minus 3, då är y minus 54. Så vår minsta punkt i intervallet är alltså punkten x är minus 3. Oj. När x är minus 3 så är y minus 54. Och det här är då en minpunkt. Punkt. Med sitt minsta funktionsvärde minus 54 och det får den när x är minus 3. Vår maxpunkt, maximala punkt, eller maxvärdet, eller maxpunkt kan vi kalla det om vi skriver det på punktform. Då ska vi se vart är det. Jo, det är, här har vi två värden, antingen när x är minus 1 eller när x är 2. Så vi får skriva upp båda de två. Vi har då alltså när x är minus 1, då är y lika med 6. Eller så har vi max när x är 2. X är 2, då är y lika med 6. Så vi har ett minsta värde i punkten när x är minus 3 och i minus 54. Vi har det största värdet när x är minus 1 och när x är 2 och där värdet är 6. Skulle vi vilja rita upp den här grafen så kan vi helt enkelt börja vid minus 3. Vi vet att den ska vara 0, derivatan, när x är 1, minus 1. Den ska vara 1, 0 när x är 1 och den ska gå upp hit. Det vill säga, nu kan vi också rita upp vår kurva om vi skulle vilja det på det här sättet. Och det var hur man kan använda derivatan och
för att ta reda på max och min.